Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Jag har färgat och klippt håret, så om ni ser några videor efter det här när jag har min gamla frisyr, så vet ni att jag var tvungen att lägga upp den här först. För det här är inget mindre än Glow IDs adventskalender 2021. Det här är deras fotoex, alltså det exemplaret som de har använt att fota inför lanseringen. Och de har så snällt skickat den till mig och det gör mig jätteglad. Och jag tänkte visa er hela innehållet. Jag tror att den här släpps, nu kommer jag inte ihåg exakt för det, men nästa vecka någon gång. Och det här är absolut inte ett samarbete, utan jag har bara tjatat mig till fotoexet så att jag kunde visa mig det här tidigt. Och om det är så att ni vill stötta mig och min kanal när det väl beger sig med den här, så kommer jag att lämna reklamlänk här nedanför till Glow ID och givetvis länka på min Instagram när den finns att köpa. Jag kan bara gissa att den här kommer att sälja slut jättefort. Och jag kan bara gissa att den här är jättebra. Jag har dunderhöga förhoppningar om den här. Och för det första vill jag säga att den är så stor och så himla tung. Det här är nog den största liksom kalendern som jag öppnat i år. De har spoilat lite grann på sin Instagram hur många full size etc det var. Det var en himla massa, men jag kommer inte ens ihåg det, så det blir en jättestor överraskning. Jag vet ingenting om innehållet mer än att i några luckor kommer det komma ytterligare lite saker. Jag har plockat ur någonting specifikt som de inte ville att jag skulle visa ur en av luckorna. Jag kommer säga vilken lucka det är när jag kommer till den, men ifall att ni inte vill se någon spoiler så här tidigt. Och jag kan inte säga vad det är i den, men jag kan berätta att jag har plockat ut någonting ur den lådan. Och sedan kommer det också att läggas till någonting i den här kalendern. Jag vet, fast jag vet ändå inte riktigt, så att det är ingen idé att jag säger, för jag säger bara fel. Så tänk att det här är det minsta ni får i kalendern. Det kommer att vara mer små erbjudanden kan vi väl säga i kalendern när ni har öppnat den. Jag vet inte heller priset och jag vet inte heller värdet. Jag är jätteledsen. Jag kunde givetvis ha frågat, men jag kände mig jobbig nog när jag fick fotoexet. Så den här är alltså lite små förstörd om man säger, för att de har ju plockat med de här grejerna innan. Men nu ska jag inte tjata mer, utan låt oss öppna Glow IDs adventskalender 2021. Det här är den första de har. Jag älskar Glow ID. Jag rekommenderar saker från Glow ID på en daglig basis på min Instagram. Så jag hoppas att ni är taggade. Låt oss börja med lucka nummer ett. Och i, eller, lucka nummer ett, och så går jag till lucka nummer två. Man är ju bra puckad, eller? Och jag kommer, okej, jag vet redan att det här kommer vara bra, jag har så höga förväntningar. I den första så är det från märket Cosrx, ja det är inte så man säger det. Okej, vi säger det här nu, ni behöver inte kommentera på det. Jag kan inte uttala någonting i hela världen rätt, ni får ursäkta mig. Det här är från Cosrx, deras Low pH Good Morning Gel Cleanser. Jag har gått igenom flera såna här genom åren, det här är en så vansinnigt bra produkt. Den är bra för alla, jag skulle säga att om man är väldigt, väldigt torr så kanske man inte kommer älska den. Jag gillar liksom att använda den mer på sommarhalvåret eller när jag inte är så jättetorr i min hud. Men annars så passar den för extremt alla människor i hela världen. Den är så trevlig. Det är en gel cleanser som luddrar väldigt mycket. Perfekt om ni använder något typ av verktyg, en Foreo eller något sånt för att rengöra ansiktet, så är det här en perfekt rengöring till det. Den är också till ett väldigt, väldigt prisvärt pris, which I like. Jag kommer att stoppa tillbaka de här i, och sen så går vi vidare till lucka nummer två. Älskar att den börjar strångt alltså. I lucka nummer två, I'm so excited! Jag kan för övrigt ganska mycket om Glow ID sortiment, eftersom det är typ en av mina favoritställen att handla hudvård på. Men det här är från Make Prem, och det är inte så man säger, men jag ger upp det som sagt. Det är deras Peel Me Radiance Peeling Sleeping Mask. Jag har en fullstorlek oöppnad där som jag ser, och jag har en fullstorlek, eller oöppnad där uppe på min hylla, och en öppnad i mitt badrumsskåp. Det här är alltså en, vad ska man säga, det är en sovmask som pilar huden väldigt, väldigt snällt. Och det här är inte en full storlek, men det är en bra storlek. Det här är, jag ska berätta exakt för er, 20 ml. Så det är definitivt inte en liten storlek, utan det är en, det här, alltså den här kommer ni långt på eftersom det är en exfolierande produkt. Den här är så himla trevlig. Väldigt gel, eller den är gel baserad. Och den är, ja men det är en superhärlig, lystergivande, exfolierande mask. I love that for us. Två stycken riktigt bra produkter hittills. Ah, kom igen nu! I lucka nummer tre ska vi se här vad de har ploppat i.
I lucka nummer 3 har vi den första sheetmasken. Det visste vi. Det har de sagt i sin så här spoiler eller vad man ska säga. Det spelar väl egentligen ingen roll vart jag sätter in dem här. Jag vill bara ha dem på plats eftersom det är fotoexet. Det här är från Dr. Soracle. Det är inte som man säger det här, det kan jag lova. För att jag såg att de hade... skitsamma. Det var en video där de sa hur det här uttalades på deras Instagram. Jag höll på att kissa på mig för att jag hade aldrig kunnat gissa att det var så det skulle uttalas. Och ja, det här är i alla fall från deras Hygel Reduce serie och det är deras lifting mask. Och om ni någon gång har hört mig prata om Dr. Zoracle så vet ni att Hygel Reduce är en av mina favorit hudvårdsserier of all time. Det är den blåa serien. Det är en helt magisk serie om du vill ha fukt. Alltså så himla bra. Jag har inte testat den här sheetmasken. Jag tror kanske att jag har en sån här hemma, men jag har inte testat den. Så I'm very excited about that. Okej, det här har ju börjat bra. Jag kan gissa att de här största kartongerna är sheetmasken. Jag har ingen aning, men jag kan gissa det. Var det där 3, då är det dags för 4. I lucka nummer 4 så har vi, oh, ifrån Cosrx också så har vi fått deras snigelsläm serum. Och det här är Advanced Snail 96 Mucin Power Essence. Det här är en sån här serie som är otroligt omtalad. Den är ganska klistrig för att den har det här snigelsläm konsistensen, men otroligt återfuktande och väldigt lugnande produkt. Det här är en essence, så tänk det som en hybrid. För er som inte vet vad det är för någonting då, hybrid mellan en toner eller ett ansiktsvatten och ett serum. Det är som ett steg däremellan. Very exciting. Jag får vänta med absolut några små produkter i kalendern. Alla kan ju inte vara full size liksom. Jag gissar, någonting i mitt huvud säger att den här kostar strax över 2000 kronor. Det är väldigt, väldigt mycket pengar. Men jag kan bara gissa att vi kommer att vara nöjda med innehållet ändå. Faktiskt, det kan jag säga. Jag tror att den här kalendern kommer att säljas ut otroligt fort. I lucka nummer 5. Alltså, jag känner mig lite så här, du vet, lite bias för att jag älskar Glow ID så mycket. Men hittills så har den ju verkligen gjort mig glad. Det här är Dear Claire's, det märket. Det är deras Rich Moist Soothing Cream. Och det här är en dagkräm. Vi ska se här. Jag tar bort plomberingen, får ursäkta mig sen. Nu ska vi se. Så kan ni få se hur den ser ut. För att det här är en väldigt, väldigt populär och omtalad produkt. Så ni känner säkert igen den. Så här ser den alltså ut. Och det här är deras Basic Essentials. Och det betyder alltså att det här är en sån här produkt som funkar för många människor. Och det är deras basic produkter liksom som alla borde ha. Det är i alla fall en väldigt djup och väldigt återfuktande dagkräm. Och jag älskar Claire's produkter. Så himla kul. Mina favoritmärken hos Glow ID måste vara Klee. Dr. Soracle, som man inte säger så. Claire's. Det måste vara mina 3 absoluta favoriter. Eller? Jo, det måste det nog vara. Älskar den här i alla fall. It's a full size. Lucka nummer 6, det är väl kanske också en sheetmask då. Ja, jag kan gissa det för den är inte så tung. Det här är också ett märke som jag har lärt känna via Glow ID faktiskt. Jag hade inte testat det innan så jättemycket, bara en mask eller 2. Alltså i burk. Det här är från I'm From. Och det är deras Mugwort Sheet Mask. Det var någon, jag såg någon av mina hudvårdsintresserade vänner använda den här på Instagram bara igår tror jag. Väldigt återfuktande ansiktsmask. Och som sagt, om inte jag sa det i början, Glow ID säljer UK Beauty. Så det är UK Beauty i de här luckorna liksom. Nu ska vi se här, jag vill veta om den är någonting mer än återfuktande. Oj, vad mycket saker den här gjorde. Det var svart magi i den här tror jag. Ja, det är oklart, men den är återfuktande. Alla sheetmaskar är ju typ det. Kul. Nu ska vi se här. Sheetmask är ju verkligen en grej för the K-beauty lover. Nu ska vi få ut lucka nummer 7 här, kom igen. De varnade mig om att den kanske är lite svår att få ut, men jag har inte haft några problem hittills. Vad är min absoluta favoritprodukt? Nej. Nu pratar vi min absoluta favoritprodukt ifrån hela Glow ID. Jo, det är såklart Vegan Kombucha Tea Essence ifrån Dr. Soracle. Och jag var så glad att vi fick den här i nu. Alltså, det här är inte en jättestor storlek, men inte heller jätteliten. Det är en essence, så man behöver kanske inte riktigt lika mycket som ett ansiktsvatten, men inte heller lika lite som ett serum i min mening. Men det här är
Om du är någon som helst torr eller vill ha fukt och näring till din hud, då är det här svaret på dina frågor. Det här blir en perfekt storlek för dig att testa om du tycker om den. För fullstorleken kostar 500 spänn. Så jag förstår att inte alla, vad ska man säga, att inte alla kan slänga ut 500 spänn på en essens liksom. Det är kanske inte alltid rimligt, men jag älskar den här. Den här är så bra. Så glad att ni kommer att få chansen att testa den. Var det 7 eller? Oklart. Vi kör 8. Åh, vi har Clea! Är det deras multicream? Yes! Det här är en, jag pratade om mina favoritmärken förut ifrån Clea. Och det här är alltså en fullstorlek ifrån Clea, deras multicream. Och jag älskar den så mycket att jag behöver inte ens, nu ska vi se här. Här är mina, 2 av mina mest använda produkter ifrån Clea. Den här ser ni börjar ta slut till och med. Älskar deras CC cream, eller CCC cream är vansinnigt bra. Jag behöver köpa en ljusare dock. När jag skulle beställa sist när de hade kod så var min ljusare färg slut. Det här är warm light, skitsamma. Det här är i alla fall multicreamen. Den är, ni kan ju få se den eftersom jag har den öppen här. Det är en ganska tjock kräm som ni ser, alltså it's not going anywhere. Men den är inte oljig om ni förstår. Och den är så fin som typ en bas under makeup eller som en dagkräm. Alltså den här är bara, den här är otrolig. Den ger en lyster men ingen typ av, den ger den här, ni vet, glow from within lysten, inte hey I got a highlighter on my face. Så bra, så kul att, att det var just den här, för Clea är så himla omtalat. Mycket för CC creamen men också för deras flytande highlighter och allting. Helt magnifik. Jag vet att Glow ID har kört en kod med en annan influencer. Och gud, vad var koden nu? Olga25 har gett 25% hela oktober. Och det är ju innan sista oktober, så är ni sugna på att köpa någonting som inte är kalendern då givetvis, för den har inte släppt den. Så är det Olga25, I think. Jag länkar ju Glow ID ofta om dagarna hemma. Nu ska vi se här. Nu är det dags för lucka nummer 8. Nej, 9 menar jag. Det är 25 luckor också. Ytterligare en superbra produkt ifrån Claire's. Antagligen deras mest sålda från Claire's skulle jag gissa. Det är också en toner och det är Supple Preparation Facial Toner. Jag har också den här i full storlek. Just nu så har jag den som är unscented dock. Men det är egentligen bara personlig preferens. Jag tycker att de är lika bra. Jag ska öppna den här så att ni får se bara hur den ser ut. Ni kommer nog känna igen den. Båda är lika bra, det är bara om man vill ha med eller utan doft. Så här ser den ut, jättebra. Och som ni märker här, vi har ju fått 3 stycken essens. Det är ju verkligen en key beauty grej. Vanligtvis hade jag reagerat på att det är mycket utav samma typ av produkt i kalendern. Men det måste jag säga, just när det kommer till en key beauty kalender. Jag har öppnat några till på kanalen, det kan vara så att ni inte har fått dem än. Eller kanske, jag vet inte riktigt. Jag kan säga det att det är inte ovanligt i en K-beauty, för essens är så otroligt centralt i K-beauty-grejen. Men jättekul med Supple Preparation Facial Toner. I love that. Gud, jag har testat allting hittills förutom sheet mask sen. Då är det stor chans att många av er också har gjort det. Men brukar ni gilla? Oh, här är någonting stort. I lucka nummer 10, jag har fortsatt. Oh my god, I love them! Okej, en till fullstorlek från Cosrx som jag älskar. Jag har den här i mitt badrumsskåp as we speak igen alltså. Det här är Moisture Up Pads ifrån Cosrx. Och det här är, alltså det här är ganska stort, också K-beauty. Det är alltså en sån här, jag ska inte bryta den. Det kan vara så att jag behåller den oavsett, men det här är alltså färdigsokade typ bomullspads i den här. Så man bara tar en med typ en pincett eller så och sveper över ansiktet. Och den här är så himla återfuktande och väldigt väldigt milt med BHA, men väldigt väldigt milt exfolierande. Perfekt för den lite lata. Det är liksom tvätta ansiktet eller knappt det, ärligt talat, på morgonen. Det här är min go to när jag inte vill eller kan eller hinner tvätta ansiktet. Och bara och sen en kräm, solskydd givetvis, och så ut genom dörren. Skitbra. Finns det flera olika varianter. Det här är den enda som jag har testat. Det här är alltså den blåa då, Moisture Up Pad. Den har också propolis i sig, stärker huden. Åh, den här är så himla bra. Den finns också, de har släppt den med röd. Den här är blå som ni ser, liten logga med röd. Den har jag varit sugen på. Jag kan inte säga exakt vad den står för nu. Men kanske också få lägga en beställning. Det slutar alltid med det här, hörni.
skitkul fullstorlek. Oh my god. Jag såg inte den komma faktiskt. Var det 11 eller? Gud vad långsam jag är i den här videon. Förlåt, jag pratar så mycket idag. 12. Det är också något tungt. Vi har en till fullstorlek. Alltså det är så här man gör kalendrar, hörni. Alltså det är så här man gör kalendrar. Alla andra företag i hela världen, take note alltså. Nu är vi alltså halvvägs igenom. Jag har fått 1, 2, 3, 4 fullstorlekar och flera i en bra storlek. Det här är den femte fullstorleken och det är all in one mist ifrån Hygge. Det här är en återfuktande mist som du också kan använda som ansiktsvatten i en fantastisk mistvariant. Men det är ett ansiktsvatten som är väldigt vårdande. Du kan också använda den om du har den vid datorn till exempel och vill fräscha upp din makeup och så under dagen. Skitkul alltså. My god. This is really nicely. 13 eller? Var det 12? Jag förstår vad de menar med att de kan vara lite svåra att få ut, för de har liksom ingen flärp, förstår ni vad jag menar? Och det, alltså, de flesta kanske inte sätter ut den, om jag bara tar ut 24 här så länge, jag lägger 24 här uppe, den kommer jag ju 100%, wow, det gör jag fan inte. Jag kommer 100% glömma att den ligger där ändå, så det är lika bra. Nej men jag förstår vad de menar med att några av de här kan vara lite svårt att få ut. Och det är inte hela världen, det är inte en dealbreaker. Kartongerna går inte sönder och ingenting, man behöver bara fippla lite mer. Och jag har ju min stående för att ni ska se innehållet. Men jag hade ju kunnat ta den liggande så hade det varit mycket lättare. Nu ska jag sluta köpa 13. Nej. Lägg av! Ni kommer älska den här, kommer sälja slut så fort. Oh my lord. Och jag är så glad att det är så. Att jag inte behöver sitta här och bara... Ah, den är inte så nice. Nej, jag älskar Glow Ivy egentligen. Det här är i alla fall Wish Trends Mandelic Acid 5% Skin Prep Water. Den här har varit med i en box nyligen som jag köpte från Glow Ivy. Jag har också fått den här i flera andra kalendrar i år. Det är i alla fall en milt exfolierande produkt som exfolierar huden helt enkelt. Jag ska inte tjata honom mer. Vad var det? 14 var ju precis över ju. Mm. Jag har för mig att det var ganska många sheetmasker i den här. Nej men gud, jag hoppade över 11. Och ni, nu är ni jättearga på mig där hemma. Jag har haft den här diskussionen med er förut. Nu är ni jättearga, det är någon som sitter och svär nu. 11. Där har vi en sheetmask. Jag tyckte att det var, oh! Jag tyckte att det var länge sedan vi fick en sheetmask. Eftersom de har sagt att det är si och så här många, oj fel håll, si och så här många sheetmask, så jag kommer inte ens ihåg nu som sagt, men det här är från Glow IDs egna, liksom det här är deras egna sheetmask. Jag har faktiskt inte testat dem här, men jag har hört jättebra om dem. Och det är, jag har också mina favorit sheetmasker, så det är därför jag inte testat så jättemånga utav de här. Men det här är i alla fall Aqua och Glow Moisturizing Sheet Mask gives instant glow, moisturizes the skin, nourishes the skin. Den här ska jag testa idag. I'm just saying. Nu var vi på 14 eller? I'm so sorry för 11 hörni. I 14 sa nej. Nu ni. Ni som kände igen trekanten, ni vet. Oh my goodness. Okej, okay. Det här är också från Dr. Sorakel. Och det är ju ingen, jag har ju redan tjatat om att det är mitt favoritmärke så jag ska vara tyst. Men alltså, vi har fått deras Royal Vita Propolis 33 Ampoule. Och ampoule är bara ett fancy pants ord för serum. Det kanske finns en anledning till varför vissa saker heter ampoule och andra serum. Men i min värld så är det bara fancy pants för serum. Och det här är ett jättevårdande serum. Jag ska se om jag kan läsa exakt. Den har extrakt av propolis och bidrottninggelé som ger trött hud nytt liv utan att klibba eller tynga. Och det här är verkligen... så bra om du har skadad hudbarriär, om du exfolierar mycket, om du tycker retinolen har varit lite hård. Om du bara är torr, om du har torrfläckar, även om du är oljig, även om du är torr. Alltså den här är så bra. Den här och krämen ihop med den här. Woo! Ni ska se shufflet på er hudbarriär. Nu ska jag sluta chatta så mycket, annars orkar inte ni titta på den här. You are glowing. Är det här också en sheetmask då kanske? Ja. Nu ska vi se här. Oh! Den här har jag testat. Den här har jag testat med er på en Instagram live bara för några veckor sedan. Det gick inte jättebra kan jag säga. Jag råkade tappa sheetmasken efter halva tiden i toaletten. Det var en minnesvärd live. Det här är i alla fall Save Me Relief Moisture Mask 15. Och det är en sheetmask från Make Prem. Samma som vi fick Radiance masken ifrån. Supertrevlig mask. Älskar. Det är en lugnande och återfuktande mask. Love that for us. 16 eller? Älskar min pincett.
Den gör så mycket nytta, hörni. Åh, min andra bo. Det här var det jag pratade om, att den blåa serien från Dr. Serackle är min favoritserie. Och det här är min favoritprodukt, tror jag, ifrån den här serien. De här två ihop. Man tycker att man inte behöver så här mycket fukt, men det här är... fuktbomb deluxe. Toner som är återfuktande, och sen går man in med Essence och sen ett hyaluronic acid serum. Det är cocktail, jag älskar den här serien. Saknar ni fukt, ni måste. You have to. 16? Nej, det var det vi öppnade. 17 är det idag. Det här är något tungt igen. Det är som julafton idag. Alltså, they have spoiled us. Det är så här man fucking gör kalendrar, hörni. Alltså förlåt att jag svär, men det är så här man gör kalendrar. Man tar sina bästsäljande produkter, gör dem i blandade storlekar och gör en bomb-ass kalender. Det här är en full storlek ytterligare av By Wish Trend, och det är deras Acid Duo Hibiscus 63 kräm. Och då undrar ni, what is this? Det här är den magiska krämen om syror och om du vill syra, och du vet inte var du ska börja, eller syror rent av är lite för starkt. Om du till exempel har sett folk prata om Dermaceutic Turnover, som är en av mina favoriter, 15% glycolic acid, det är väldigt starkt. Det här är lilla systern som gör under. Du får jättefina resultat, du blir återfuktad, exfolierad och jobbar mot, du vet, fina linjer, torrhetsrynkor, allt sånt där med jävla dröm. Sjukt bra full size. Det här är en sån här produkt som jag tror att typ alla skulle kunna ha i sin rutin. Och då så känner jag typ med alla de här produkterna hittills, att de är väldigt väldigt universella. Det enda vi har fått mycket av är Essence, och det är som sagt, och sheetmask då, men det visste vi. Och det är som sagt så väldigt centralt i K-beauty att jag förlåter det. Eller ja, jag förlåter ingenting jag fucking älskar, men ja. 18. Jag ska dra vidare här nu, gud förlåt mig. Vi har fått ifrån full size ifrån Klee, och det här är deras, jag tror att jag har den här färgen innan, det här är Nude Blush i deras Melting Lip Powder. Jag måste se färgen innan jag tror att den syns här. Det här är alltså ett puder som blir en kräm som du kan ha på läpparna, kinderna och så. Jag har flera sådana här färger, jag är ganska säker på att jag har den här färgen, inte 100% dock, måste kika på det, men det är alltså en sjukt rolig produkt. Jag har två stycken Instagram videor och pratar om de här, men de är superkul. Superkul med full size sminkprodukt också. Speciellt en så lättsam produkt som inte liksom är så... Ja, 19 då. Oj då. Åh nej. Det är de här som är längst ner som är lite churiga. Sheetmask eller? Yes. We have another sheetmask. Och den här är från Hygge. Den här har jag fått ifrån Glow ID vid flera tillfällen tidigare. Och jag kan inte svara på om jag har fått den i PR eller om jag har fått dem, för jag har köpt ganska mycket boxar och så. Jag spenderar väldigt mycket pengar på Glow ID och så får jag lite grann då och då. Så att jag ibland kan inte riktigt avgöra vad det är jag har fått eller inte. Det här är alltså Active Red Flower Mask. Och den här är super nice. Glow återfuktning. I love that for us. So happy. 20. Claire's, ja! Vi har fått deras Fundamental Eye Awakening Gel. Alltså jag säger bara det, jag har sagt det innan, att min favorit hudvårdskalender i år är Kix blåa. Jag kan säga att den har fått en, den är fortfarande vansinnigt bra. Den har fått en contestant, alltså. Det här är Claire's Fundamental Eye Awakening Gel. Och jag är inte chockad över att jag tycker så, för Glow ID har varit så jävla bra på att göra boxar tidigare. De gör jättemycket jättetrevliga limited edition boxar hela tiden, som verkligen är prenumerationsboxar eller såna här, du vet, månadsboxar, allt möjligt. Det här är i alla fall en djupt återfuktande gelögonkräm, perfekt under makeup. Har jag testat typ allt i den här kalendern, det är typ tre saker som inte jag har testat. Men det här är en djupt återfuktande gelögonkräm som kommer funka perfekt för också typ alla. Och när jag säger alla så vill jag också verkligen poängtera att jag kan inte rå för vad du är känslig för och sånt. När jag menar alla så menar jag generellt de flesta liksom. Superkul, full storlek. Mitt bord är helt fullt med storlekar. 21, åh, 25 man är jättetung, 21 är också tung. Mer Claire's, oh my god, yes! Okej, I'm done. Jag behöver inte ens öppna de sista. Och jag älskar att de bara, ja men glöm inte bort typ såhär, det kommer några fler överraskningar i kalendern. Man bara, okej, I don't give a fuck. Det här är Claire's Freshly Juiced Vitamin E Mask. Och,
Har ni hört talas om Claire's någon gång så vet ni garanterat vad det här är. Jag orkar inte ens öppna den. Men det här är alltså en gelbaserad mask, eller ja, mask som har en jättekonstig konsistens, jättespeciell och härlig. Men det är niacinamid, vitamin E, vitamin C tror jag det är också i. Den ger asmycket lyster, perfekt tillsammans med, nej vet du vad, det är nog inte vitamin C i den här förresten. Men den här rekommenderar alltid folk att man ska använda tillsammans med ett vitamin C-serum. Och det har jag gjort många gånger med mitt favorit vitamin C-serum, Medicates. C-Tetra, vad det heter. Åh, det är en jävla dröm. Okej, nu måste jag chilla. Eller jag ska inte chilla. Nu kommer den här luckan som vi pratade om i början av videon. I den här luckan så har jag redan, jag har öppnat den och plockat ut en sak här i. Och varför jag skulle göra det, det kan inte jag berätta, ni kommer fatta det vid ett annat tillfälle. Det är någonting här framför mig. Jag gör så här och så ska jag inte låta med den. Det är bara en liten påse så här med någonting i. Och jag håller det för mig själv. De har bett mig, och eftersom det här, jag har inte köpt den här kalendern själv, jag har fått deras fotoex. Jag får acceptera att de ville det, av whatever reason det är, så bli inte ledsna på mig. Det här är lucka nummer 22, och i lucka nummer 22 så är det universums sötaste hårband med Glow ID-grej. Den här kommer jag leva i. Ni som känner mig och har följt mig lite längre, om du inte har gjort det, det är lugnt, välkommen ändå. Så är Bodyshops gamla djur, vad heter det? Djur, hårband, mina absoluta favoriter, men Bodyshop gör inte dem längre. Och det här är så gulligt! Och så excited, så den luckan är det egentligen någonting mer i. Jag ska dra på här nu så ni klipper mig sen. 23, där har vi en sista sheetmask antar jag, och det är By Wish Trend, deras natural vitamin 21.5% enhancing sheetmask. Det här är också en sån här, den här jobbar mer med hudtonen, återfuktar, lugnar, antioxidanter, supertrevlig. Det här är verkligen, det här måste vara deras bästsäljande sheetmask som de har tagit med. 24, julafton. Vad ska jag få använda på julafton? Det är någonting som är, åh, vi ska bubbisar, vi ska gosa på julafton. Vi ska nämligen massera oss med en rose quartz, inte det här rose quartz, jag tror det. Rose quartz! Ska vi massera våra ansikten. Jag älskar att det kommer något så här litet verktyg, det tror jag många tycker är kul också. De här är jättehärliga för blodcirkulationen och när man har sheetmask och så på sig. Mm, love it. Och jätteskönt för att avpuffa med en ögonkräm. Låt oss ta reda på vad det är i den sista luckan. Alltså lucka nummer 25 som jag ser som en bonuslucka. Den är tung. I'm so excited. I'm so excited alltså. När jag sa till er, jag har inte testat så jättemycket från det här märket, men jag har testat en sak. Och this is it. Det här är från märket I'm From, och det är deras honey mask. Varning, den luktar skit illa, men man vänjer sig fort. Och det här är alltså en jätteåterfuktande mask. Det är få masker som jag tycker är så lugnande och goa som den här är. Sjukt magiskt. Oh my god. Okej. Okay. Jag säger inte att det här är årets personliga favorit. Men det här kan vara årets personliga favorit. Jag är i chock. Alltså nu måste jag också tänka på att jag har testat de flesta av de här sakerna, men jag försöker tänka bort det. Jag hade blivit så glad av att få den här. Även för, jag gissar nu, men jag tror att den kostar 2195. Jag kan ha fel. För att jag vet inte vem jag har hört det här ifrån. Jag vet inte om jag har hört det här ifrån Glow ID själva, eller om det är någon som har sagt, eller någon som har hittat på. Det är väldigt mycket pengar, men det är också väldigt mycket full size produkter. Det är en jätterolig mix, det är deras bästsäljande produkter. Alltså det här är saker, 90% är saker som jag skulle kunna rekommendera till er en vanlig torsdag. Och det tycker jag är otroligt talande för den här kalenderns skull. Så även om det inte blir min personliga vinnare i år, så är den inte långt ifrån. Och tack så jättemycket Glow ID, jag förstår att ni kommer titta på den här videon, för att jag fick låna ert fotoex. Jag är så himla taggad på att få dela med mig av den här till mina följare, för att den är bra. Jag gissar att den här kommer sälja slut omedelbart, så om ni vill köpa den, glöm inte bort att använda mina reklamlänkar. Det finns reklamlänkar under alla YouTube-videor, i höjdpunkter på min Instagram, och så kommer jag länka när den finns att köpa. Men gå jättegärna via dem om det är så att ni suger på att köpa den här. Jag kommer uppdatera er exakt med informationen på min Instagram-story när den finns att köpa, alltså när jag vet allting, så ska jag sammanfatta det där. Tack för att ni tittar på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera, och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!